Tjena allihopa och välkommen till det 9:e julkalenderavsnittet här på Klubbhusets julkalender. Idag får vi hålla i oss. Vi gör så här, vi sätter oss ner. Kom. Idag har jag fått chefen att gå med på att vi kör K-hockey grå för 99 kronor per tvåpack då. Men där får vi, se till att hålla i lite här nu, backa tillbaka lite. Det finns bara 500 stycken. Kom ihåg det, 500 stycken finns det bara. Så fort ni ser det här, gå in på hemsidan och kolla då, så att det finns kvar det.